Hej och välkommen till webbsändningen med Gemensam framtid som vi gör direkt ifrån Ekumeniska centret i Alvik på tisdagar klockan 14. Det går bra att titta på den här sändningen i efterhand också och det gör du på Gemensam framtids webbplats eller på YouTube. Jag heter Susanna Järlund och jag jobbar med kommunikation för Gemensam framtid och för Svenska Baptistsamfundet. Du kan skicka in frågor till programmet. Och det gör du på adressen live@gemensamframtid.se. Du kan också ställa frågor om du tittar direkt i det sändningsfönster som, där det finns en chattknapp. Om vi inte hinner ta upp dina frågor under sändningen så besvarar vi dem i nästa program. Vi har fått lite respons från förra programmet där vi tog upp bön och 24-7-bön. Det kommer från Björn Asserhed i Mjölby. Han samordnar bön och förbön inför Gemensam framtids första kyrkokonferens i Linköping i maj. Och man kan följa lite grann med arbetet inför och vara med på några böneinitiativ. Och man kan följa detta via Facebook och gruppen GF Bönecenter 12. Och det finns också en möjlighet att följa på Twitter om man söker upp GF Pray 12. Alltså GF Pray 12. Eller 12 då. Konsekvens. Vi kommer få anledning att återkomma till detta. Idag så har vi med oss Göran Gustafsson och du är pastor i Andreaskyrkan i Stockholm. Vi ska prata lite grann om fasta idag och hur man kan fasta på flera sätt annat än att avstå ifrån mat. Och anledningen till att vi tar upp fasta nu det är att vi närmar oss fasteperioden och att Gemensam framtid har gett ut ett fastematerial som heter Böner och blad som vi vill lyfta på lite olika sätt. I Böner och blad så finns det en bibelläsningsplan och reflektioner för hela fastan. Det går att läsa mer om detta på Gemensam framtids hemsida. Men innan vi pratar med Göran så ska vi se ett inslag här med Andreas Abrahamsson som är pastor i Tumba i Centrumkyrkan där. Han och några till har fastat i samband med den ekumeniska böneveckan i januari och vi går över till det inslaget nu. För ett par veckor sedan så var det väl, då hade jag fyra dygns fasta, måste ha varit. Första dagen så är man ju lite matt, trött. Andra dagen så är man, fryser lite igen, lite matt också. Sen går det över efter tredje dagen. Och fjärde dagen så känner man, ja men det kan jag fortsätta liksom, inga problem. Och då istället för att sitta och käka så tar jag tid och ber helt enkelt. Det är alltid ett vemod när man kliver ur en fasta och när man bryter den. För det är liksom på något sätt känner man att jag vill ha mer. Och det är det som driver ofta. Men det finns mycket att säga rent fysiskt också. Liksom. Vad har fasta med frälsningen att göra? God fråga. Ingenting med frälsningen att göra. Med självfrälsningen. Däremot så finns det ju, alltså helgelsen överhuvudtaget, det liksom skapar mer utrymme i våra liv för att Gud ska få bli herre. Det finns ju fastan som en central del. Att saker och ting, som Paulus säger, har inte så mycket begärt det jordiska att omsorg om det jordiska att begären växer. Alltså det säger någonting om att inte bara gå in i den här konsumtionskulturen liksom, utan faktiskt sätter prioritet och vad det är som får och ta tiden för mig och vad är det jag prioriterar helt enkelt. Så skulle jag nog säga. Ja, nu är vi alltså tillbaka i studion igen där vi har med oss Göran Gustafsson från Andreaskyrkan i Stockholm. I inslaget så hörde vi ju om när de fastade genom att avstå ifrån att äta, men du har fastat på ett annat sätt. Berätta vad du har gjort. Ja, alltså jag är lång och smal och jag blir alldeles på för dåligt humör om jag avstår från att äta regelbundet, så att den typen av fasta har inte varit aktuell för mig. Utan för min egen del så har jag blivit inspirerad av en god vän som berättade för mig att han avstod från att titta på TV under hela fasteperioden, med ungefär 6,5 veckor. Och ringde upp vänner som han inte hade kontakt med längre under den perioden. Och när han berättade för det för mig för 10 år sedan så var inte det någonting som jag blev så engagerad i. Men sakta men säkert så har jag känt att jag också har haft ett behov av att hitta utrymme. För tiden räcker inte till för de saker som jag tycker var viktiga.
Och då, för min egen del, så har jag funderat på vad är det som tar mest av min tid, vad är det som stjäl min tid, och vad tycker jag väldigt mycket om. Och en sak som jag är väldigt intresserad av, det är det här med nyhetsrapportering och följa nyheter både på radio och tv och så. Så att jag funderar på då om jag skulle kunna avstå ifrån att under den här perioden att inte läsa tidningen på morgonen, inte lyssna på radion på eftermiddagen och inte titta på tv-nyheter på kvällen. Mm. Och det var en väldigt positiv upplevelse för mig. För helt plötsligt så insåg jag att kanske en och en halv timme varje dag lägger jag ner på det här med nyhetsrapportering. När provade du första gången? Ja, det kanske är 5-6 år sedan. Mm. Och nu är det en ganska naturlig del under fasta perioden att jag vill göra det. Mm. Det som jag vann på det var att jag fick tiden dels att jag blev mer närvarande vid köksbordet när jag åt frukost med mina barn. Och för andra så fick jag också tid, tycker jag, för någon slags andlig fördjupning eller andlig läsning som jag tycker att jag inte haft tid med förut. Jag plötsligt så insåg jag att tiden finns i mitt liv, men jag måste avstå från någonting för att få tid med den där läsningen eller den där bönen som jag inte tycker jag hinner med i många fall. Ja, vi har faktiskt fått några lästips angående just fastamaterial, men då är det mer om hur man kan fasta, och jag tänkte att jag tar dem på en gång här. Det är dels att Peter Halldorf har skrivit en bok som heter En liten vägledning till fastan på Cordia. Och det finns också ett kapitel i hans bok Heligt år som handlar om fasta. Och det går också att läsa om fasta i Richard Fosters Vägar till glädje. Men om man nu ska ägna sig åt andlig läsning, vad tycker du att man ska läsa för någonting då? Jag tycker att det som är lite lurigt med det här med fasta och så, det är att man har lite för höga ambitioner. Mm. Jag tror det är bättre att börja med det lilla. Jag har en god vän som blev uppmanad hos tandläkaren att använda tandtråd. Och då skulle han göra det varje dag, men det blev inte av, för det var för tråkigt. Istället så sa tandläkaren till honom att använd en dag i veckan, så kanske det blir en god vana till slut. Och så var det för honom. Och det tänker jag med andliga läsningen också. Det är bättre att tänka 10 minuter varje dag än att tänka att man ska läsa stora sjok. Och kanske man ska börja med att läsa Bibeln. Att det är det som inte finns tid med i vanliga fall. Och sen så kanske man kan hitta någon bok som man känner det här står för någon slags andlig fördjupning som inte är för tjock. Eller att man inte väljer för många sidor att läsa, utan kanske bara några sidor varje dag. Var det någonting som var särskilt svårt första gången du provade på fasta? Fick du blunda när de andra tittade på tv heller? Det intressanta är ju att man blir ju inte världsfrånvänd bara för att man avstår från nyheter. De allra viktigaste nyheterna får man reda på ändå, för det berättar människor. Till exempel jordbävningen i Japan var förra året när fastan var. Jag fick ändå reda på egentligen alla väsentliga saker som hände. Så ibland kan man väl känna sig sugen sådär, men ju mer jag har fastat, desto mer, när det gäller den typ av fasta som har varit viktig för mig, desto mer har jag känt behovet av att faktiskt avstå ifrån att alltid läsa nyheter och så. Och jag kan också känna det i vanliga fall också. Det är lättare för mig att avstå från en nyhetsprogram idag än det var för 5 år sedan. Mm. Ser du några, har du sett några andra effekter? Du har ju nämnt att du fick mer tid för barn och läsning. Jo, men alltså det som är positivt med fastan är, tror jag, dels att det är ett projekt, det är 6,5 veckor. Man kan prova på någonting utan att man behöver, det ska inte vara flera år, utan man kan prova på en gång. Och det andra är att det uppstår någon slags känsla av att tiden är möjlig att förändra. Jag har tid, men jag måste våga avstå. Jag kan förändra min livssituation, jag kan förändra mina vanor. Och att det är möjligt, det är inte så svårt som jag tror, men det kräver lite uthållighet. Och man behöver någon slags struktur för att göra det. Och det tänker jag att fastan erbjuder mig. Och kanske också erbjuder också en tid för ett kyrkligt att vara engagerad i sin församling lite mer. Att man har tiden att vara engagerad, fast jag upplevt tidigare att jag inte hade det. Har ni fastat tillsammans i den församlingen till du? Ja, i Andreas kyrkan på Södermalm har vi gjort ett par år, har vi försökt att inbjuda församlingen till att delta. En del känner sig inte så berörda, andra tror jag har vuxit in i det. Och en del har tyckt det har varit jättebra. Och vi har haft fasta andakter ett par gånger i veckan. Och även gudstjänsten har präglats lite grann av det. Men jag tror också viktigt att det får vara varsamt. Var och en måste få göra sin egen resa med fastan. För Jesus uttrycker i Matteus evangeliet att
det ska inte synas utanpå att man fastar, utan det handlar om en glädje som man kanske vårdar i sitt inre, att jag inte behöver bli bekräftad av andra att jag är duktig, utan att jag faktiskt gör min egen resa och upptäcker att det är något positivt för mig själv. Ja, jag tror att vi ska nöja oss där idag, för sändningstiden är kort och vi ska göra några ytterligare pålysningar. Att det är kyrkostyrelsen nu i helgen, den 10-11 februari, och det kommer att tas lite beslut om organisationen, gemensam framtid. Lite chefs- och koordinatortjänster för kansliet, och vi kommer att återkomma till det i vår nästa sändning nästa tisdag. Men vi har bett Göran att leda oss i en bön här. Dags att avrunda. Ja, det är en bön som jag har formulerat inför min egen fasta det här året 2012. Gud, ge oss förmågan att urskilja det som är viktigast i livet. Tack för att fastan kan hjälpa oss att bryta dåliga vanor och få oss att göra motstånd mot det som stjäl vår tid. Vi ber om glädjen till ett mer avskalat liv som har plats för tystnad, eftertanke och generositet mot andra människor. Amen. Vi är tillbaka igen den 14 februari och då har vi med oss Mats Lindgren från Kairos Future, och vi ska prata om en undersökning om trovärdighet som Kairos utför på uppdrag av gemensam framtid. Så vi ses igen om en vecka 2:00. Tack för idag.